hanterar den, så glömmer han vad fan jag heter dessutom. Han var helt svettig. Ser ut som när jag runkar. Typ lite grann. Fast jag är såklart sexigare. Brukar kolla i spegeln. Varför skrattar killarna så fucking högt? Ni älskar det. Fan vad härligt att runka fram till spegeln. Fucking äckliga. Jag skojade bara. Fan, jag är normalt. Ja men kul. Hej, tjena. Ali heter jag. Tja, vi behöver inte presentera er. Vi skippar den delen av showen, va? Annars är vi här till imorgon bitti. Men vi måste hem och runka. Nej, skoja. Nu har jag fastnat typ på runk. Men att vara komiker, det är svårt. Det svåraste är när man precis kommer upp på scen. För att det är då liksom, man måste göra ett gott intryck. Man måste säga någonting som gör att publiken tycker om en. Och man måste fånga med sig liksom, allihopa på en gång. Du stör dem, ursäkta mig. Skulle ni kunna prata i ett omläge? Ja, men man behöver få med sig hela rummet liksom. Så jag har klurat ut, vad fan kan jag säga? För att göra ett gott intryck, det första jag gör. Så jag har klurat ut lite grann på det här. En gång så tänkte jag... Jag är inte ens färdig, ni skrattar. Kul, fortsätt, nice. Men en gång så tänkte jag, jag ska gå upp på scen och jag ska låta som en svenne. Inget illa menat, men jag tänkte fan, man kanske smälter in, man blir helt i gänget liksom. Det är alltid bra. Så då kom jag upp på scen och jag bara, hej! Jag heter Ali! Sen stod jag där på scen och stod fett dum ut. För att jag tänkte, det där är typ bara efterblivet. Så jag slutade upp med det. Nästa gång tänkte jag, svenne grejen funkar inte. Fan, jag är för mycket babbel, det går inte. Så nästa gång tänkte jag, ska gå upp på scen och jag ska låta skön. Nu har jag höga förväntningar. Hur fan låter man skön? Jag ska berätta för er. Skön är så här. Det där i mitt huvud är skönt. Så jag kom upp på scen. Det är så man låter när man är skön. Man bara, oh yeah. Så jag kom upp på scen och jag bara, hej, hej, hej. Och sen stod jag där och bara, fan, det där lät ju bara perverst. Så jag slutade upp med det också. Det där lät som någonting jag skulle ha sagt om jag helt plötsligt hoppar ut ur en buske. Med en öppen morgonrock och ett par tajta limegröna spirokalsonger. Jag bara, hej, hej, hej. Hej, hej. Så hade jag låtit då. Nej, fan, kul att vara här. Kul att vara här. Jag har jobbat hela dagen och kom faktiskt nyligen ut ur häktet också. Jag hade en polare från Oslo på besök och ja, han är tungt knarkad hela tiden. Så jag var också tungt knarkad en del av tiden. Och vi båda hamnade i häktet, så det är kul att vara här. Fan, jag är glad. Jag ska berätta en sak som hände igår faktiskt. Jag var på väg hem från jobbet. Och tågen gick ju inte i röda linjen. Jag vet inte, ni stockholmare kanske upplevde det. Det var någon stopp där på grund av en olycka stod där. Jag skulle ta tåget mot Gärde. Så jag fick promenera från Hötorget till Östermalm. Så har buss nummer 1 som åker ut till Frihamnen och Gärdet. Jag bor där numera. Jag är den enda blatten där. Det känns lite creepy, men ja. Så jag tog bussen. Så hoppade jag av i Karlaplan. För jag tänkte fan... Det är varmt och det är äckligt i bussen. Det är soligt ute. Jag promenerar. Jag hoppar av i Karlaplan. Jag går och jag tänker på, jag är från förorten. Så i förorten, jag känner mig faktiskt hemma. Men där i Karlaplan, Gärdet området, är det talat. Det är så här, shit man. Fan, jag ser så annorlunda ut. Det känns som när jag precis kom till Sverige. Det känns så ju. I mitt hemland, alla såg ut som mig. Här, alla var så ljusa. Jag tänkte, fan, jag är så brun du. Så hur som helst, jag går där i Karlaplan så ser jag en blatte sitta på bänken, en riktig så här en turkblatte, du vet. Så jag bara, vad fan är han här? Jag bara, varför känner jag igen han? Oh shit, det är Özz Nujen. Jag slapp och gud, det var Özz. Och jag körde stand-up i 1 år, jag bara, Özz? Så han tittar på mig. Jag bara, vad hände bror? Jag körde stand-up i 1 år. Vi började prata fram och tillbaka. Han gav mig några tips. Jag uppskattar det som aspirerande komiker, du vet. Han är ju där man vill vara. Jag är framtiden. Han är nedförsbacke. Så hur som helst.
Vi snackade lite och sen jag bara, jag har läst lite på media på sista tiden, det skrivs mycket om dig. Och han bara, ah fan, fuck det där, högerextremister, bla bla bla. Han bara, ah det var för att jag anställde en snubbe som, det var ju han som körde i Drottninggatan. Özz hade anställt han på någon jävla bygge i Öland för 3 år sedan. Och typ, ja, bara renovera lägenheten eller vad fan, det är väl ens Özz. Du blatte brorsan, köp lägenhet i Turkiet. Vad gör du i Öland? Vad gör du i Öland? Kom igen, man. Ibiza åtminstone ens du är. Hur som helst. Sen han pratade, han bara, de högerextremister, de försöker få mig att koppla att jag betalar den här mannen som körde Drottninggatan. De försöker få det att se ut som att jag finansierar terrorism. Han bara, du vet, det är inte sant. Han bara, hur ska jag veta vad han, den här människan, ska göra om 3 år? För det här hände 3 år senare. Jag bara, fan, jag håller med. Så han bara, men kom, vi går. Sen vi går lite. Sen jag pallar inte, han pratar mycket, du vet. Och jag tänkte så här, okej, men jag måste gå, du vet. Det var Karlaplan, det är jättemånga fina tjejer där. Så här, jättesnygga sommarknäppar, du vet. Och så jag bara, jag kunde inte lyssna på vad han sa, mannen. Jag ser fett med snygga brudar, bara, jag måste gå, du vet. Så jag går i förväg så här, jag hinner i kapp en tjej. Så jag bara, hej, som kille, jag presenterar mig när jag ser en vacker tjej. Det är lite läskigt, det som kommer upp på scen. Så man måste gå fram, du vet, man kanske får dissen, man kanske, publiken kanske hatar den, jag gillar de här utmaningarna. Så jag fram till henne, jag bara, hej, vi pratar lite, och hon dissar sönder mig. Hon bara, så, nej, jag har inte tid, jag har på ikväll. Alla de här dissarna man kan tänka sig, du luktar illa, alla de här dissarna. Allt. Så jag bara, shit man, så jag tittar bak, jag ser Özz så här. Özz, han har precis pratat om hur jobbigt det är, och alla tror att han är så här, finansierar terror och sånt. Och vi är de enda blattarna på plats, det var ganska mycket folk i området, folk promenerar, fint väder. Så jag tittar tillbaka, Özz ser att jag har blivit dissad. Och sen, jag bara, Özz, så han smilade till mig. Sen typ, jag skrek ju Özz, så folk började titta så här, Özz, nej. Så jag bara, Allah Akbar! Men smilet, brorsan, det försvann lika fort. PRO, det var allt för mig. Tack så mycket, jag var fantastisk musik. Jag vill ha frågorna till nästa komiker, Johanna Ygy.